MSI GeForce 5070 Ti Shadow 3X OC. Ja, det är en av komponenterna som sitter i den här Inet System-datorn som jag tänkte vi skulle snacka om i den här videon. Så i ett samarbete med MSI och Nvidia ska vi då ta en titt på Inet System G70 och en närmare titt på då just RTX 5070 Ti, grafikkortet som sitter i det här systemet. Och vi ska testa den lite i Doom the Dark Ages. Och kort om datorn i sig, den är byggd i ett MSI Mag Pano M100RPZ. Moderkortet som sitter i det här bygget, det är ett MSI B760M Gaming plus Wi-Fi. Där sitter en Intel Core i7 14700 KF-processor som kyls av en MSI Mag Core Liquid A13. Så alltså en all-in-one kylare med ett 360 mm radiator. Här är totalt 32 GB Kingston Fury Beast DDR5 RAM på 6000 MHz. Här är en MSI Spatium M450 NVMe på 1 TB som har en läshastighet på 3400 MB i sekunden. Nätaggregatet som försörjer hela det här bygget med ström är ett MSI Mag A850 GL. Och så då sist men inte minst så är det ju grafikkortet ett MSI GeForce RTX 5070 Ti Shadow 3X OC. Den har 16 GB GDDR7 VRAM med en minnesbuss på 256 bit och en hastighet på 28 gigabit per sekund. Och i och med att det här då är ett Nvidia-kort från 5000-serien så har den ju då de senaste 50 generationens Tensor-kärnor för att då kunna få ut maxad AI på standard med bland annat DLSS 4-funktionerna som då Super Resolution och Frame Generation. Grafikkortet det har en boost-klockfrekvens på 2482 MHz och har totalt 8960 CUDA-kärnor. Och när det kommer till kylning så är grafikkortet försett med 3 stycken fläktar och de kallar MSI för Torx Fan 5.0, vilket då ska ha en uppgraderad design där det är 3 sets med 3 länkade fläktar som då har en 22-gradig lutning som då ska ge bättre luftflöde. Och bakplåten den är förstärkt och har ett rejält ventilationshål så att luften lätt då ska kunna passera igenom kortet och hålla temperaturerna då på en rimlig nivå. Och när det kommer till hur den här datorn och grafikkortet presterar så i Doom the Dark Ages med en upplösning på 3440 x 1440 och grafiken på Ultra Nightmare, vilket då är den högsta du kan köra i Doom the Dark Ages. Jag har Super Resolution på Balanced och då är Frame Generation och Path Tracing avstängt. Och då ligger vi här som vi ser runt 100 fps med en temperatur som håller sig runt 60-70 grader. Kör jag samma inställningar men att jag slår på Frame Generation då på gånger 2 så får vi cirka 70 fps till och datorn håller sig fortfarande på samma temperaturer. Och väljer vi då även att slå på Path Tracing för mer reflektioner och realistiskt ljus så går vi tillbaka ner till de 100 fps som jag då hade från början när Frame Generation och Path Tracing inte var igång. Och vi ligger fortfarande på en temperatur runt 60-70 grader. Så är helt och hållet upp till dig hur du vill att spelet ska se ut och hur många fps du vill ha. Men här är ju i alla fall alla möjligheter för att spela på maxad grafik. Så overall en snyggt ihopsatt dator från Inet med trevliga komponenter från MSI med alla möjligheter för att spela de senaste spelen på. Och du har ju även då tillgång till alla de senaste funktionerna från Nvidia om du skulle vilja använda dig av dem. Allt jag har pratat om, det hittar ni i länkar här under och sen får ni ha det riktigt gött.